I mitt körschema, jag vet inte om du har fått det likadant. Nej. Så står det så här att du ska överraska nu. Nej men, titta. Ja, ja du. Konfetti. Nej, jag tror, är det så? Okej. Okay. Ja, ja, det är så. Då provar vi. Jag har lite ägg till dig där. Det nej, var det värsta. Inte den. Jo, vi har spelat mycket bingo-lotto här. Jag tänkte att vi ska prova med lite, något som ligger mig närmare till hans kortmagi. Jag har tagit med mig en kortlek av en tillfällighet här. Då har vi också en kamera uppifrån som filmar. Så ni kan se att det sker samtidigt. 52 spelkort. 26 svarta och 26 röda förstås. Vi ska vara lite försiktigt här med 52 kort. 10 fingrar. Och 250 personer minst i publiken här. Jag tänkte vi ska prova med någon i publiken. Jessica och Inge har ju fått mycket attention här. Vi kan se unga fröken där. Kan du ställa dig upp bara? Är det okej? Okay? Förlåt att jag väckte dig. Det var inte meningen. Spelar du kort? Ja, du vet vad de heter i alla fall. Okej. Okay. Tänk på ett kort i leken. Ett utav de här 52. Bara tänk på ett kort, okej? Okay? Har du gjort det? Säkert? Ja. Vi har aldrig träffats på något sätt, du och jag. Utan du ställer upp och du säger... Om du säger ett kort, vilket som helst, utav de 52 olika. Varsågod. Förlåt? Spader 5. Spader 5. Det var spader 5, eller hur? Det här är lite häftigt. För, kom fram här. Hej. Stig på, vad heter du? Sandra, om du går på den sidan, Sandra. Ska vi prova någonting? Sandra, du valde ett av korten. Det var spader 5. Vi ska göra så här, vi ska... Dela upp den lite bara så vi river den. Vad jobbar du med? Är du studerande eller? Ja. Riv sen några stycken bitar. Bara riv så att du river sönder riktigt ordentligt. 3 bitar kanske. Mm-hmm. Det är bra. Mm. Så placerar dem i min hand här va. Ja, lägg ut dem lite sådär. Oj, det är fin teknik här. Vi ska få en liten souvenir om du tar den här biten. Okej. Okay. Det var Sandra som valde kortet. Hon har själv rivit sönder. Det är ganska snyggt här. Vi ska se. Vi placerar... korten på följande sätt. Pass på. Vänta. Det är en liten bit som saknas där, herr Oldsberg. Ser du det? Ja, jag ser det. Det är klart du ser. Han har full koll här, Mr. Oldsberg. Men en, två, boom. Sticker ni iväg. Varför man går ner? Jag har lite is här vid, som alltid är bra. Så ser vi bara... Det är något som är infryst här i isblock, Jessica. Vill du bara hålla in det där? Det är något som är infryst i blocket, va? Mm, ja. Det vad kan det vara? Ja, det är ju ett spelkort. Ett spelkort, exakt. Vi kommer vänta i 5 minuter här till det smälter, Ingvar, så att du får lite... Den tiden har vi inte i Bingo Lotto eller något program överhuvudtaget. Vi ska göra så här. Det var Sandra, va? Som valde kortet. Hon rev sönder det väldigt tjusigt. Den ser väldigt, väldigt elegant. Ja, det är inte sant. Kontrollbiten. Ja. Var du som... Oj. Match. Oj. Applåder för Sandra. All right. Jula Bero, det är magnifikt. Du känner kalla händer där. Ja, det var från isen där, men du...